Jättebra, tack. Vinnaren av guldlänken 2014, Jocke Jardenberg är här. Så vi tänkte ha ett samtal. Jag hoppas att ni alla vill delta. Det blir ingen föreläsning alltså. Det kommer ju Jocke att köra lite grann sen, plenart, mera. Jag kanske ska säga några ord om guldlänken först, ni som inte vet det. Guldlänken har funnits sedan 1999. Och har alltså ett fokus på att stimulera svensk digital samhällsomvandling, eller framförallt då e-förvaltningens utveckling. Det har haft lite olika namn under åren. Och under alla år så har det varit ett fokus på tjänster, processer, förvaltningsutveckling. Så. För ett drygt år sedan så gjorde vi ett särskilt projekt där vi tittade på alla finalister under åren, 500 stycken. Och så valde vi ut några som vi tittade ganska djupt i, alltså processerna, varför gick det bra, varför gick det dåligt, eller vad var problemen? Det är ofta ganska långa resor när man ska göra någonting. Och det vi hittade, som man nästan alltid gör, alltså ganska mjuka faktorer. Organisationskulturer, rädslor, ledarskap. Men inte minst så hittade vi individer. Alltså ofta individer som kanske inte alltid är så populära från början. De blir det på vägen. Jag har en sån här erfarenhet av, jag håller på med bara det här guldlänkeriet rätt länge. Det är väldigt vanligt att det är någon tjänsteman på ganska låg nivå som skickar in något förslag. Och ganska oförankrat uppåt. Och så går man vidare, så blir man semifinalist. Och då är det plötsligt någon enhetschef någonstans som tycker att det här var lite kul. Och så blir man finalist, och då är man uppe på plan två kanske. Och så luktar det som man ska vinna, då är det plötsligt GD eller någon sån där som tycker att det är ju min idé egentligen där. Så att det är såna. Det är lite kul. Men då bestämde i alla fall ägarna av guldlänken, och det är Sveriges kommuner och landsting, Vinnova, e-delegationen, att nu byter vi fokus. Så från i år så tittar vi på individ. Och då blev det Jocke som vann i år. Inte alldeles okontroversiell och ganska ny i offentlig förvaltning. Men jag tänkte att det kunde vara kul att få veta lite mer om dig. Var du en sån här liksom blek, tanig 13-åring som satt och hackade på någon Commodore eller något sånt där när du, en gång i tiden? Eller hur hamnade du, liksom, hur blev du sån här? För det första, jättekul att se att ni är nyfikna på det här. Jag hoppas, precis som Anders säger, att ni ska komma tillbaka med frågor sen. Nej, jag var nog inte den typiska bleka, finniga hackern med tjocka glasögon och Jolt Cola som livsnerv. Jag var väldigt aktiv, det var jag. Demokratiskt aktiv. Jag jobbade med elevfackliga frågor väldigt tidigt. Jag körde 3 stycken skoltidningar samtidigt. Och vi arrangerade demonstrationer när de ville stänga vår skola och sådär. Samtidigt så var jag då den här lilla buspojken som spelade trummor och hittade på en massa bus. Så min första karriär, så det var egentligen musiker. Jag känner mig som en urhumanist och kulturknutt i botten egentligen. Sen var det dags för gymnasiet, och jag kom inte in på den linjen jag ville komma in på, så då startade jag företag istället. Så var jag fotograf i 5 år, hade eget företag. Hade 3 anställda där någonstans runt 1900, vad kan det ha varit, 86-87, när jag blev inkallad och skulle göra lumpen. Och jag var ju lite röd och KPML-lärare och sådär på den tiden, så jag skulle inte alls göra lumpen. Men jag åkte ner till Ystad i alla fall och tänkte jag skulle spela idiot, och det gick så där med det. Där var en major som spände ögonen i mig och så sa han, jag ser vad du försöker göra nu. Gör vi så här istället, att du följer med ut på den första veckan, och om du fortfarande vill åka hem sen efter det så får du lov att göra det. Och jag gjorde inte det, utan jag stannade i 7 år istället. Muckade som kapten i luftvärnet. Och det här är jag. Jag är så här extremt intressedriven. Så jag liksom aldrig hunnit tröttna på någonting egentligen. Utan det har dykt upp någonting annat. Man kan göra en sån här segway, en P3-övergång liksom, till någonting annat. Det finns någon sorts kombo av liksom väldigt nördighet. Men också väldigt do-good själ på något sätt. I väldigt mycket av det du har gjort. Ja, alltså till och med när jag jobbade i det militära så var ju jag kallar mig för pragmatisk pacifist liksom. Jag ville säkra freden, och då var det ett sätt att försöka göra det på. Nu tror jag kanske att det finns andra och bättre sätt. Men i alla fall mot slutet där, eller egentligen redan från början, det var ju tekniskt truppslag jag jobbade i luftvärnet. Så det tilltalade den här lite nördiga tekniska nerven i mig. Kombinerat med ledarskap och sånt som jag jobbade med. Jag var UGL-handledare och så vidare. Så att någonstans 92 så började jag jobba med ett utbildningsföretag i Malmö som heter Mackmäckarna.
Och 93 så började jag jobba heltid med dem inledningsvis egentligen för att jag skulle hjälpa dem med gruppdynamik och utveckling i deras utbildningar. Men det blev ju mer och mer teknik väldigt, väldigt snabbt. Och det här var ju precis den vevan när internet började hända. Mm. Så att övergången till IT-världen för min del skedde ungefär simultant med att internet började pratas om i alla fall ur ett konsumentperspektiv. Så 93-94 satt jag som uthyrd konsult på Aftonbladet uppe i Stockholm. Och det var ju då man fick upp ögonen för att det där med webben kanske man skulle pyssla med. Starten för Aftonbladet.se. Starten för Aftonbladet.se, framförallt då den riktiga Aftonbladet.se. Inte den här kulturdelen som man byggde upp tillsammans med Fojo, utan universitetsutbildning för journalister i Stockholm som heter någonting annat, jag tappade just nu, i alla fall. Utan när vi gjorde den riktiga nyhetssajten, när vi hade en Mac LC475 som stod inne på redaktionen och tuffade och tankade ner text-tv-nyheter från Kanal 5 och gjorde om det till HTML och publicerade ut det på nätet. Där någonstans så blev det på riktigt för mig när jag upptäckte vad man kunde göra med det här. Men det fanns en sak till, och det är det som den här boken, De som byggde internet, jag är med där i den första editionen någonstans på sidan 56. Så det var ju för det arbetet jag gjorde för Mac-mäckarna med valet 94 när man skulle distribuera valresultat via mail. Det var häftigt, för då åkte vi runt på varenda tidningsredaktion och hade med oss en liten låda som vi kallar för Internet Toolbox. Det var internet i en låda liksom. Det var en FTP-server, det var en enkel webbserver, men framförallt var det en mailserver som gjorde att de kunde ta emot mailresultaten ifrån det hette inte Valmyndigheten där, det hette någonting annat. Ja, i alla fall. Men då tangerar du lite offentlig förvaltning där nästan lite där. Alltså offentlig förvaltning har egentligen legat i mitt, vad ska man säga, mitt intresseområde hela tiden eftersom det finns ett så demokratihjärta som klappar väldigt starkt. Så att från 94 och framåt så har jag... De här 20 åren så har jag präglats mycket av internet och mycket kring samhällsförändringar på lite olika sätt. Ja, absolut. Ja. Och det finns ju många medel för det. Ibland så jobbar man med kommersiella företag i näringslivet. Ibland så jobbar man med utrikesdepartementet för att öppna upp biståndet. Där OpenAid som jag gjorde tillsammans med Gunilla Karlsson till exempel tycker jag är en... Det är en sån milstolpe när jag själv ska titta tillbaka till... Jag har också varit med i Guldlänken som... Ja, processen där. Precis. Ja. Jättespännande process för övrigt. Ja, mycket... det jag tror var processen. Det var inte vad tjänsten, utan det var liksom processen runt omkring som man hade med då. Mm. Du har också jobbat privat, både stort och smått. Mm. Rådgivare i börsbolag, men också startups-företag. Mm. Hela skalan. Mm. Det är ju den, som man säger, den rörelsen som jag tycker det svänger om lite grann och som har gjort att jag då som en rastlös själ faktiskt har kunnat stanna kvar här i 20 år och tycka. För att det går inte en dag utan att jag lär mig någonting nytt. Och det går inte en dag utan att jag kan hitta någonting som någon av mina, ska man säga, kontakter ägnar sig åt. Som jag sen kan paketera om och göra nytta av någon annanstans. Jag menar, det jag ser hända idag i offentlig sektor, det är ju extremt relevant för det som händer i näringslivet. Så att bygga broar. Bygga guldlänkar kanske, jag vet inte. Och nördigheten sitter kvar. Men jag hade jättekul för någon vecka sedan när Jocke tillsammans med tre kompisar sitter på krogen och gör en komplett tv-studio av fyra iPhones tror jag var. Tre iPhones och en iPad. Okej, ja. Det var lite läckert faktiskt. Det var så sent som i tisdags i den här veckan. Vi var i Visby för att räka inför Almedalen där jag då har varit med och jobbat på olika sätt i 10 år. Och det här är så underbart. Ni kan få länk till den här tekniken sen. Men jag är fortfarande sen. Alltså jag får gåshud bara jag tänker på det. Faktiskt på riktigt. För att vad det här betyder det är att du kan åka iväg. Och det enda det kostar dig är 98 kronor för att du ska få köpa bort en sån in-app purchase för att bli av med den här lilla reklamlänken som ligger i bildrutan annars. Mm. 98 kronor och sen så behöver du tre stycken, eller en räcker egentligen, men ett antal iPhones och en iPad. Så har du en komplett liten sändningsstudio där du kan bildmixa materialet och göra exakt samma sak som SVT Agenda gör. Bara så här, vi satt på en krog. Första gången vi testade det här så fick vi igång den här sändningen. Och det fanns ju inget internet där heller, så att min stackars iPhone då, förutom att den dessutom var en kamera då i den här sändningen, så var det den som satte upp vårt lilla wifi-nät, den agerade personal hotspot och den som dessutom var vår länk till internet. Mm. Så där satt vi och var helt så här en liten så self-contained liten tv-studio på plats för 98 kronor. Och testade dessutom live liksom ute på nätet så man kan titta där. Men det gick ju bra. Och så här kan man ju titta där. Jo, men det är det som är så kul när vi gör det här att alltså, done is better than perfect. Mycket, mycket bättre än perfect. Och det som händer här det är att vi får ju omedelbart input ifrån andra som testar samma sak och hittar nya funktioner som vi har missat. Och
Alltså varför ska vi sitta, och det är många som tycker nu har vi ju kommit på att vi ska göra den här grejen i Almedalen då när Helsingborg flyttar in, när vi kommer med 3 stycken kappsäckar egentligen. Mm. Så vi har lite kuliss i en väska och sen så har vi internet i en väska och sen så har vi då vår lilla sändningsutrustning i en väska. Och då är det många som säger till, men varför har ni börjat berätta om det redan? Liksom, kittet är ju inte färdigpaketerat och nu kan ju andra göra samma sak i Almedalen. Ja, men fan, gör det då. Då får vi bara se till att göra det bättre. Done is better than perfect. Ja. Är det en bra slogan för ditt? Ja, det är en av de slogan som jag kanske inte ofta så skriver i eldskrift på väggen, men som jag försöker smyga in i samtalet för att det är en viktig attityd att ha. En annan är att vår bästa strategi heter getting things done. Alltså att istället för att hålla på med långa förstudier och långa projekt så försöker vi se vad kan vi göra just nu. Och så sjösätter man det och sen så är egentligen lanseringen startläget snarare än avslutningen. Mm. Att verkligen leva agilt på något sätt. Mm. Det blir så mycket roligare. Så att... Yes, funkar det? När du har landat i Helsingborgs stad, i den kommunala förvaltningen. Funkar det? Att leva så? Ja, det gör det. Vilket kanske kan komma som en överraskning. Det fungerar väldigt väl. Alltså, jag ska först säga, det fungerar inte i allt naturligtvis. Mm. Alltså, vissa verksamhetsområden är ju oändligt komplexa. Jag har lovat vissa människor att jag aldrig ska använda ordet komplexa, men jag måste ändå få lov att göra det i detta sammanhanget. Vissa verksamhetsområden är oändligt komplexa. I de områdena så kan man påfallande ofta hitta små element man kan bryta loss och göra agil utveckling runt och göra snabbare. Men för vissa områden, till exempel när vi pratar om patientsäkerhet, där sekretessen kommer in på alltså där blir det tungt och svårt. Mm. Och då tycker jag att låt oss vänta lite grann med de områdena då. Låt oss göra alla andra saker istället så länge. Mm. Och det som då är intressant är att under tiden som vi gör en massa andra saker som faktiskt går att göra agilt även i Helsingborg, så händer det ju saker med utvecklingen på det tunga området också. Mm. Så att jag tror att det handlar om att i väldigt hög grad sätta spaden i marken och börja göra. Och det går alldeles utmärkt att göra i Helsingborg. Vi har ju bevisat det på flera områden skulle jag vilja påstå. Där det senaste kanske är den här Helsingborg.com. Som nämndes i motiveringen också. Jag är jätteglad att ni plockade. Men det är också en liten kul idé liksom, att göra en väldigt... Ja, det som jättemånga gör, alltså många alltså duktiga småföretagare eller föreningar, du gör någonting väldigt fort, enkla färdiga verktyg, men som man sällan gör i offentlig förvaltning på det sättet. Mm. Och jag tror att väldigt mycket handlar om tradition och någon slags osynlig hand som vilar över en. Traditionen säger att vi måste göra saker och ting på vissa sätt. Och så, det är klart att det finns lagkrav, det finns bestämmelser och förordningar som gör att vi inte kan göra boxen oändligt stor. Mm. Men tittar vi på hur vi driver mycket idag så är det ingen som tvingar oss att göra saker och ting på det viset. Så då kan man prova någonting annat. Och det andra det är egentligen att den här osynliga handen, man är så väldigt rädd. Alltså så väldigt onödigt rädd. Jag kommer i eftermiddag och berätta om min riskanalys. Jag kan ju lyfta den redan här. Det är egentligen 3 element i den riskanalysen. Det första elementet är att du ser till att minimera risken. Mm. Så att det kostar inte 30 miljoner utan det kostar kanske 3 timmars arbete att testa någonting istället. Då har du minimerat risken till en position där du kan stå för den. Mm. Det andra elementet är att du ska kunna sitta i den lokala tidningen och förklara varför gjorde jag det här. Eller i värsta fall i TV4s morgonsoffa. Så vad var bevekelsegrunderna? Varför valde vi att göra på detta sättet? Och då ska du inte bara kunna stå för det liksom juridiskt och ekonomiskt utan du ska kunna stå för det moraliskt och etiskt också. Mm. Vi ville göra gott. Så, typ. Och det tredje det är egentligen när allt är på plats så här, så det tredje det är att du gör ett snabbt övervägande i huvudet. Om det här går fullständigt åt helvete, det totalt åt pipan, kommer någon att dö? Och påfallande ofta så är ju svaret nej, ingen kommer att dö. Och då är vi tillbaka i offentlig förvaltning igen. Det finns områden på vård och omsorg till exempel där vi måste backa undan för att om man går det här åt pipan så kan faktiskt larmet inte fungera. Så. Mm. Och den andra frågan du ställer dig det är, kommer någon att få sparken? Och ja, helt seriöst, hur många känner vi i så utvecklingsverksamhet som har fått sparken för att ett projekt gick åt pipan? I synnerhet om det är ett projekt som inte har kostat 30 miljoner. Nej, men man får inte sparken. Nej. Och skulle det nu vara så att man ändå landar i Helsingborg, har vi sagt så här nu, att om vi ändå landar i att går det här åt pipan kan någon få sparken, så säger jag, men sätt mig som målvakt då. Ja. För jag ska ju bara göra det här i 2 år så jag hinner undan innan kvarnarna har hunnit mala ut mig. Så, lätt. Du,
Det använder jag faktiskt med mina barn just där. Kommer du att dö av det här? Mantra, nej, jag vågar inte. Jag blir så rädd, jag vågar inte fråga chans. Eller jag blir rädd att gå ut till skolan för någonting. Eller whatever. Men kommer du att dö av det här? Och det har vi ju gjort. Det gör man sällan. Alltså, nej. Och det är precis som du säger, det är ju en tanke som vi är ganska vana vid att tänka. Men vi tar inte med den in i vår verksamhet. Varför gör vi inte det? Alltså, så. Varför är vi så rädda då? Alltså, jag är ju inte anställd i offentlig förvaltning, men jag jobbar åt offentlig förvaltning mycket. Och jag känner ju igen den bild du ger, att organisationen är ofta präglad av rädsla. Igen då, det är mycket som kommer i duetter här, men jag tror det är två saker. Det ena det är att så som organisationerna är uppbyggda med chefskapet och mellanchefer och hierarkier och sådär, så har vi på många håll i alla fall, jag ska inte säga att det är så överallt, men på många håll så har det skapats en bild av att man är väldigt... Det finns mycket kontroll inbyggt i systemet. Och då vill man gärna att någon annan ska så uppåt i hierarkin ska ta det här ansvaret. För att de gångerna man har försökt att gå lite grann utanför den traditionella hierarkin så har man fått en smäll på fingrarna. Det så att det finns en, ja, det gör runt. Ja. Och det borde ju vara tvärtom på något sätt. Men här är ju skattebetalarna som investerar i dig för att du ska göra jättebra saker. Då borde man vara stolt och glad och stark över det. Ja, det borde man. Men då är man inne på det andra skälet till att vi är så försiktiga och så räddfråksna. Och det är just att vi hanterar skattebetalarnas pengar. Varje krona som jag lägger på någonting, och till och med min lön är ju någon annan skatt. Vilket betyder att jag alltid tänker en tanke till. Och traditionellt sett så har det kanske varit, som vi nu ska prata IT-utveckling till exempel, att alla projekt har handlat om att det kostar en herrans massa pengar. Visst har vi en idé om att vi ska effektivisera och att det här ska leda till besparingar, men initialt så ser vi ett berg av pengar framför oss. Och det är ju inte mina pengar. Det är inte någon som frivilligt har riskat de pengarna i en startup, och det är inte någon som frivilligt har köpt aktier i ett bolag och sagt att vi tror, utan det är skattebetalarnas pengar. Men just därför borde vi göra det mycket lättare, enklare, snabbare, billigare. Ja! Och det är så häftigt när man säger, du är på sådana här hackathons, jag också, körde en verkligen testade svåra data, alltså Försäkringskassan, integritetsdata, Bolagsverket, sådana de måste ta betalt för. Och få dit GD-sarna en lördag eftermiddag när de här gängen levererar sina resultat, vad de gör på 24 timmar. Det de hemma i sina processer gör med jätteorganisationer för tiotals eller kanske hundratals miljoner och gör samma nytter i stort sett. Och det, jag vet inte vad jag ska säga, jag håller med dig. Alltså jag lever i den världen och det är ju den som ger mig väldigt mycket. För det var ju ungefär som jag försökte få fram igår när jag tog emot det här priset, att det här är ju egentligen inte mitt pris, för det är ju inte jag som gör en massa saker, utan jag är ju mer en mediator, alltså en länk egentligen till alla de här smarta människorna som ger mig inspiration och idéer och föder mig. Och mycket av det kommer ju från 24-hour hacks till exempel, eller när vi åker iväg 3 dagar till en ö i Blekinge och bara pratar vad internet kan betyda för samhället. Alltså jag får ju jättemycket föda där. Men det är intermediärsrollen är jätteviktig, alltså att mellan nördvärlden till tunga samhällsprocesser, den är alltså, det är inte så lätt att röra sig däremellan. Ja, precis. Och det är väl kanske därför som jag ibland då, för det står väl också i motiveringen att jag kunde vara lite provokativ, och det är ju ofta det som lyfts fram och sådär, men det är ju för att jag har ju sett det här andra sättet att göra saker och ting på. Och då blir jag ju frustrerad, jag ska inte ta något exempel här. Jag kan ta ett exempel ifrån den medicinska världen till exempel. Jag har varit på ett antal sådana här läkarkonferenser och pratat och gått runt i de här utställningarna här ute och så. Och sett då vad traditionella leverantörer står och försöker sälja på folk. Här är vår jättefina app för att folk ska kunna mata in hur mycket de väger. Och så ska den då kosta en licenskostnad på 700 spänn i månaden. Alltså det är ju mer pengar än vad det kostar att köpa den här franska vågen, den här Withings Smart Scale, som man ställer sig på och som automatiskt rapporterar vikten och som man då kan sy ihop och öppna data. Alltså det är ju så bizarrt när man tittar på dels vad nördarna sitter och utvecklar specifikt, men också vad det finns för konsumentprodukter här ute idag som fungerar alldeles ut. Och då blir jag lite grann, då brinner ju hjärnan på mig lite grann när jag ser att någon står och är allvarligt intresserad av att köpa den där skitprodukten för 700 spänn i månaden istället för att gå ner till affären och köpa någonting. Ja, eller tanka hem något. Eller ringa till någon lokal nörd och säga, kan vi inte hacka ihop någonting här som fungerar i mobilens webbläsare och gör samma sak. Frågor?
funderar ni på saker? Någon som har några undringar? Ja, men apropå det där sista. Min brorsa nere, han utvecklar, och nu som det var på en föreläsning tidigare, om något suveränt för vår verksamhet, en app liksom. Och så säger han, ja men där river jag ihop lätt. Ja. Och jag säger, men det får man inte göra, det blir ju en rip. Hur fungerar det där igen? Men hur tänker du om det? På att kopiera bra idéer? Nej, men det är väl fullständigt, alltså no original ideas, så är det ju. Jag menar, de som har utvecklat den appen har förmodligen lånat inspiration ifrån någon annan, så är det ju. Vi bygger ju alla, alltså standing on the shoulders of giants pratar man ju om, alltså att vi bygger på varandras idéer. Det finns en stor kulturyttring idag som man kallar för remixkulturen. Lawrence Lessig till exempel, amerikansk professor, pratar jättemycket om det här. Och det går ju verkligen att leda i bevisning att patent till exempel är direkt skadligt för innovationen så som det ser ut idag. Så att allting handlar egentligen om implementering och att leverera den bästa produkten till marknaden. Om nu din brorsa kan hacka ihop någonting som gör samma sak som den appen gör, men han kan göra det billigare, bättre, smartare och snabbare. Varför ska han inte få lov att vinna då? Ja, precis, han hade mer features som ja, han kom på, till exempel precis. Väger inte medicin ja. Också. Varför ska inte han få lov att vinna det? Ja. I synnerhet... Jag kände direkt när han sa att... Ja, men alltså, det blir en reaktion. Ja. Jag tror faktiskt, och det där är spännande också, för att vi har en massa ryggmärgsreflexer i de här sammanhangen för att vi har blivit inskolade i att saker och ting ska fungera på ett visst sätt. Jag tror helt ärligt idag väldigt mycket mer på att man släpper ut idéerna så snabbt som möjligt. Man får input på dem, man får hjälp att försöka bena ut, är det här rimligt, är det här rätt? Man kan bli en... goda krafter som vill samma sak kan gravitera runt en, och så helt plötsligt så sitter man där med ett litet kluster av människor som vill åstadkomma någonting tillsammans. Så att jag tycker din brorsa ska, om han inte redan har en blogg eller någon annan plattform, så ska han etablera det, så ska han börja skriva om sin idé där och så snabbt som möjligt få ut en MVP, som vi kallar den, minimal viable product, en liten testprodukt av det här, så man kan se att han kan faktiskt bygga det här, han är på rätt spår. Och det är ju inte bara... Det här vet vi ju, att det funkar så. Ja. Det finns ju jättemycket forskning på det. Det var en del i första plenarpasset idag just kring öppna processer. Mm. Men det finns ju många andra exempel, även liksom inte bara den här genren. Även tunga industriella FOI-processer. Att de som öppnar upp, släpper in konkurrenterna, underleverantörerna, har alltid ett litet steg före än de som sitter på kammaren. Och om man bara ska lägga en så avslutningsvis också lägga en ekonomisk aspekt på det här med öppenheten, så måste jag få dra ett exempel från SQL-världen där man anordnar jättefina seminarier som är jättebra och verkligen gör det här att vi försöker få igång delarkulturen i offentlig sektor också, så vi träffas och utbyter idéer. Och då webbsänder man dem också, men då kostar det 1200 spänn att följa den webbsändningen. Och då blir det lite grann så, då brinner hjärnan på mig. Alltså SQL omsätter 1,3 miljarder. Skulle man inte kunna bjuda på den där rackans webbsändningen för att sänka tröskeln och få fler att vara med i samtalet istället? Alltså, men är det sant? Ja. Jag har tittat på SQL-seminarier utan att betala någonting. Tror jag. Ja, du kan ha något speciellt konto då. Hanna, ta en betal. Nej, men så är det. Jag har själv medverkat på ett här nu nyligen, va? Och det blev, alltså jag blev chockad när jag kom dit och upptäckte att så, folk ska behöva betala för att följa det här på nätet. Vad är det man betalar för då? Du betalar för att kunna få lov att logga in på den här. Det kostar ingenting att sända. Alltså, nej, relativt sett kostar det ingenting att sända. Nej. Men det, jag frågade också varför, och då fick jag svaret att nej, men man har bestämt att det ska vara på det viset. Man, det är en man som letar ju alltid efter. Så, men man har sagt det. Det här är inte svar på frågan, varför har man bestämt att det ska vara på det viset? Ja. Jo, men det står i det här dokumentet. Mm. Du får en hemläxa där. Ja? Jag tar den. Tack. Ja, bra. En fråga där, lite kopplat till den jag pratade om lite innan här. Det är också en liten, jag jobbar på Sundsvalls kommun och vi har byggt ett antal lösningar. Vi försöker ge ut så mycket som möjligt, vi har öppen källa på det. Men hur ser du när du har kommit in nu? Jag håller med dig, typ att du pekar på väldigt många olika saker och så vidare, för öppenhet. Men man ser att det tar en tid att förändra lite kultur inom kommunen. Jag har jobbat ett antal år i kommunen och det är på vissa ställen och andra. När du har kommit in och klivit in, det har ju rört upp gissningsvis lite tjänster på olika fronter och så vidare. Hur har det sett ut liksom acceptansen nu? Har det börjat liksom skifta lite tankar och banor och tankegångar? Och hur har det liksom reaktionen varit med andra kommuner? För det är också lite olika mellan kommuner. Större kommuner kanske ibland på sina lättare
att vi kan skifta om, medan andra kanske inte har kompetens till heller att riktigt sätta sig in i den här frågan, vad som händer i omvärlden och sådana saker. Jag tror att Helsingborg befinner sig på en bra plats. Alltså jag tror att jag har landat rätt av många skäl. Den är lagom stor, 132 000 invånare. Den är hyfsat rik. Man har alltså resurser, men man är inte ett jättemonster att svänga runt. Så vi är 9 000 anställda i staden. Min första reaktion när jag kom in, det var egentligen att fan vad många människor det finns här som verkligen vill göra saker och som vill göra saker på ett annat sätt. Så att min första uppgift har egentligen varit att tomta omkring och så, give permission, så här. Mannen från rådhuset kommer ut och säger att nej, men det är okej, kör det här projektet. Så jag backar er, jag stöttar er, jag tror på. Vilket har varit helt fantastiskt och bara få lov att liksom, man pratar om empowering liksom, så här, att bara få ge folk den här gåvan av att kör. Så jättespännande. Sen är det ju klart att det finns andra områden där det skär ihop lite grann. Va? Alltså, det är ju klart att det som uppfattas som kontroversiella åsikter i det stora perspektivet, det finns ju de som sitter i Helsingborg och tycker att det är kontroversiella åsikter också. Men vi har en jättebra dialog och det tror jag är nyckeln till det. Sen har jag en idé om att när det gäller större förändringar så måste de nödvändigtvis inte ske enligt den här äta elefanten en bit i taget-modellen. För att, jag menar, du ser ju ändå den där stora jävla elefanten. Alltså den modellen är trasig liksom. Va? Den hjälper egentligen inte för att leda folk genom förändring. Utan jag vill hellre se de 9000 anställda vi har i staden eller 132 000 invånare som ett makrillstim. Har ni sett någon naturfilm med ett makrillstim någon gång? De vänder ju så, eller hur? De vänder på en femöring. Antingen då för att det kommer en stor farlig haj där, vilket kanske inte är det ultimata scenariot. Eller för att de på något magiskt sätt upptäcker att där borta finns det plankton att käka. Där är mycket mysigare, där är temperaturen helt rätt för oss. Där finns det förutsättningar för oss att leka och föröka oss och frodas och trivas. Och då bara vänder de och drar dit. Det är en reflektion. Kan jag liksom hitta de där knapparna och trycka på, va? Så då händer det saker. Kan vi ta ett ja. En liten reflektion till det, så här, för det handlar om det här modet också, att lyfta fram de här individerna. För jag känner igen det också, det finns fantastiskt många individer. Vi är också väl liknande som storlek kommunmässigt och så här. Och inom våra små finns fantastiska liksom idéer som kommer fram och individer som kommer helt nytänkande. Men det är alltså modet också. Liksom. Lyfta fram dem och släppa fram dem och så vidare, så att det inte blir det här som har Jag ska berätta om ett case i eftermiddag här just om Helsingborg.com, hur det gick till och vad som hände i skallen på folk när vi började jobba på ett lite annorlunda sätt. Hur oerhört häftigt det var. Jag ska ge ett annat exempel om makrillstim som ska lösa det. Det är, alltså Gullängshistoriken, då ser man ju också var förändring inträffar, alltså vilka sektorer inom de statliga förvaltningar och kommuner och så vidare. En sån här gigantisk del av Sverige där det händer otroligt lite, det är svensk socialtjänst, kommunal socialtjänst. Alltså väldigt lite innovativ förändring. Socialtanter på nätet fick väl Guldlänken nyligen? Det finns exempel, men med tanke på storleken, alltså området är gigantiskt. Yes. Och en sån här förklaring som vi hittar då, det är att den delmängd som är inlåst i ett oligopol, alltså väldigt mycket av verksamheten är IT-styrd. Fast det är väldigt lite IT i verksamheten, men alltså du har, är någon från Tieto här? Nej. Är det pro capita? Ja, precis. Ja. Typ. Pro capita inlåsningen. Ja. Som är också väldigt verksamhetsstyrande. Att förhindrar att göra verksamhet på nya sätt. Hur hanterar man det makrillstim? För det är också det är inget makrillstim, det är en val som bara simmar i en riktning. Jag har inte det hela svaret på den frågan, men jag tror att en delmängd av svaret är att saker och ting som man kanske inte nödvändigtvis behöver göra i pro capita börjar man göra i andra miljöer och redskap som är bättre lämpade för att göra det. Men då tappar du integration mot data ofta. Ja, men många gånger så tror jag att vi på det planet här så övervärderar vi betydelsen av den integrationen. Alltså vi måste ju se till att i första hand, om huvuduppgiften är att jag ska hjälpa någon som har det svårt av olika sociala skäl eller vad det nu handlar om, då måste det ju få vara den mekanismen som står i fokus. Alltså, jag får inte lov att bli bunden och begränsad i det arbetet av att någon sitter och tycker att det finns en jätteviktig integration i bakplanet som måste fungera. Då måste vi ju lösa problemet där istället. Va? Och det är ju det som... Men får en massa med sådana öar av lösningar som inte pratar med varandra, så blir det inte heller så bra. Nej, det blir inte heller så bra, men då är det lite, alltså, vad vi kommer att släppa
efter valet, det är att vi kommer att börja peta i, förmodligen blir det 26 punkter, det är lite för mycket, men ett principprogram egentligen där vi säger att om du vill använda en lösning i din verksamhet, om den passerar igenom de här 26 punkterna, rinner igenom det här filtret, så är det bara tuta och köra. För då har vi sett till i de 26 punkterna att det inte finns inlåsningseffekter, att det fortfarande är öppet för integrationer men utan att det behövs en central kärna och så vidare. Mm. Och då är det bara tuta och köra. Mm. För då matchar det ändå vår konceptuella idé om hur IT i staden ska fungera. Mm. Men om du stöter på patrull på någon av de punkterna, då får man lyfta upp det till en förvaltningsgemensam diskussion och säga, okej, är värdet av den här tjänsten så mycket högre att vi ska släppa igenom den trots att den inte matchar våra 26 punkter. Hur, är du med? Hur kopplar du dem till upphandling till exempel? Kan du knö in dem i upphandlingskrav också, dina punkter? Alltså min absoluta förhoppning är att de tjänster som vi använder framöver inte ska kräva upphandling. Mm. För de ska vara så billiga både att köpa in, licensiera och underhålla och drifta att vi kommer under antingen direkt upphandlingsgränsen eller att det är gratis. Eller att det är öppna tjänster. Men det kostar ändå någonting. Det kostar ändå någonting. Förvaltning, utbildning. Absolut. Men det här är också intressant för att vi har en idé om att det måste kosta en jävla massa pengar att förvalta, drifta system. Vi har en idé om att människor måste utbildas till förbannelse så fort vi lyfter in någonting. Facebook har 1,3 miljarder användare i världen. Hur många av dem har gått en Facebook-utbildning? Och det är ändå ett ganska komplext system. Men på riktigt, det är faktiskt det. Om vi tittar på vad Facebook gör för oss så är det faktiskt avsevärt mer komplext än det här systemet där jag ska sitta och bocka av fakturor till exempel eller attestera fakturor. Och ändå så bara funkar Facebook och varenda gång jag sätter mig och ska attestera en faktura så behöver jag hjälp. Alltså det är ju någonting som är fundamentalt. Jag är inte dum i huvudet, alltså inte på den nivån i alla fall. Men det systemet och jag är inte överens. För länge sedan höll jag på med påminn med samma saker. Så det var sådana här idéer om att småföretagare begriper ingen IT. Så man höll på under de problemen med generella höja IT-kompetensnivån i SME. Mm. Och det gick ju skitdåligt. Det kostade jättemycket pengar och det gav nästan inga effekter alls. Och varenda rörkrökare som finns när du väl behöver någonting, då lär de sig på 5 minuter. Jaha. Då behöver ingen kurs alls. Nej. Alltså när jag tvingade av min leverantör eller något sånt där att jag ska gå in i deras lagersystem för att få prylar. Eller jag ska skypa med barnbarnen. Funkar jättebra. Precis. Och det här är jätteintressant för att vi har ju en av mina stora utmaningar, ett av mina fokusområden, det är den åldrande befolkningen som ofta målas ut som en utmaning och ett problem. Det är till och med Framtidskommissionen säger att det är vår största utmaning. Tänk om det kunde få bli en resurs istället. Ja. Tänk om det kunde vara så det faktum att vi har en massa människor som blir äldre, som är aktiva och som sitter med livserfarenhet och fortfarande är vad. Tänk om vi hade kunnat använda dem som en resurs istället. Och där tror jag att moderna tekniska verktyg kan vara mycket av nyckeln till att åstadkomma det här. Men då får vi ju inte börja med att bjuda in våra 65-åringar till datakurs. Ja, men eller hur? Alltså det kommer inte, utan vad vi måste göra är att vi måste ju flytta ut till mötesplatserna, vi måste flytta ut där de redan är. Och framförallt måste vi förstå att den gruppen är inte mer homogen än vad någon annan grupp är. Det skiljer 50% mellan de som är 75 och uppåt som har högskoleexamen och de som bara har folkskoleexamen. Alltså när det gäller användande av internet. Så att vi måste hitta nya sätt att komma. Och då är det ju det här igen. In med en platta och så skypa med barnbarnen och sen är du hooked. Eller åka ut till Britfklubben och visa att man faktiskt kan spela Britf digitalt också. Det kanske inte är aktuellt för dem i just den stunden, men den dagen de bryter lårbenshalsen och inte kan komma ner till Britfklubben längre, då kan de fortsätta vara med. Det finns en enorm potential här, både att på ett relativt enkelt sätt höja livskvaliteten genom att de kan delta i demokratiskt och socialt sammanhang, men också genom att de kan få lov att vara en resurs. Jättekort exempel, i stadsbyggnadsförvaltningens arkiv nere i källaren så finns det massor med pappersmaterial fortfarande. Man har digitaliserat sen digitaliseringen började, men det gamla materialet har man inte mäktat med. Den generationen som faktiskt hittar i de arkiven och kan göra någonting vettigt av det materialet håller på att dö bort. Vi har en klocka som tickar här. Tänk om vi bara kunde ta ett gäng gymnasieungdomar, ge dem sommarjobb att åka ner i de här arkiven och bara tokscanna det här materialet. Och sen så sitter vår åldrande befolkning på var de nu sitter någonstans, hemma på mötesplatsen och hjälper till att lägga på metadata och höja kvaliteten på det här materialet och verkligen får känna att de gör en insats. De är behövda, de är efterfrågade, de kan någonting som ingen annan kan. Det är ju då det funkar. Ja!
Så det är så, alltså det är ju, ja. Mm. Nu blir jag sån igen. Hur ligger vi till i tid, du som har koll? Jo, det är 10 minuter. Ja, men härligt. Någon fundering, något ämne som ni vill bolla upp? Vilka världsproblem ska vi lösa? Vad Jocke lösa? Bring it on. Nej, men sen låter jag andra göra. Mm. Ja. Nej, men det är kul. Alltså just det här med och det tror jag också väldigt mycket på, att du kommer att få en mycket flexiblare arbetssituation på många sätt, på fler sätt än vad vi tror. Mm. Både åldersmässigt, geografiskt, kompetensmässigt, allt möjligt i den vägen. Jättebra. Du tar, får jag göra ett medskick till igen då? Eftersom vi, då när du pratar om flexibel arbetsmiljö, så måste det gälla på arbetsplatsen också. Mm. Det är lite grann så här en skräckartad upplevelse för mig att komma ifrån en situation där jag alltid har valt min egen arbetsredskap och komma in och börja jobba i staden. Det är lite grann som att jag har skrivit hela mitt liv med vänster hand. Mm. Och så kommer jag in och börjar jobba i Helsingborg. Så, ja, det är jättebra, men här skriver vi med höger hand. Vi har anställt dig för att du är jätteduktig på det du gör med vänster hand, men här ska du skriva med höger hand istället. Eller när man nu gör ett jättefint arbete om att bygga upp en ny HR-portal med sån här onboarding för nyanställda, där man ska få lära sig hur allting funkar och kulturen och våra visionsområden rent praktiskt. Alltså så. Men inte på ett enda ställe i den här kedjan så tappar man av de nyanställda kompetens och kunskap och information. Hur funkar det där du jobbade innan? Hur gjorde ni det här där? Mm. Så, ingenting sånt. Och det är ju inte för att man är dum i huvudet, utan det är bara för att man har sitt traditionella spår hur vi gör saker och ting. Och jag tror att vi kan åstadkomma jättemycket där. Så att vi behöver faktiskt ta vara på det faktum att folk inte är tekniska blanka blad längre när de kommer in på en arbetsplats. För att vad vi gör nu är att vi kastar bort massor med resurser och kapacitet på att börja om från början i många fall. Så det är en sån liten käpphäst också där jag tycker att vi behöver tänka om. Ta hand om kompetensen. För att det finns ju, jag är just i den här rollen är jag faktiskt också anställd på SKL. Mm. Jag har sådana här små projektanställningar i det här året. Så när jag blir anställd på SKL, då kommer jag automatik, då det skrivs ett papper och så landar det på en HR-avdelning. Mm. Och så är det någon godhjärtad människa som tar kontakt och liksom vill pracka på mig en arbetsrum och en dator och en telefon och en e-postadress och telefonnummer. Liksom. Mm. För det ingår i kittet på något sätt. Mm. Men det tillför, jag vill inte ha något sånt. Nej. Men hur kan vi hantera det då? Hur fixar jag? För det här är ju godhjärtade människor och liksom, vi ska hälsa dig välkommen in i vår familj här, och du ska ha diverse redskap här. Mm. Hur ska vi få till det? Det påminner lite grann om invandringspolitik på något sätt. Mm. Det ena eller det andra. Mm. Ska vi lite så. Ta in resurser eller ska vi modellera om dem när de kommer? Let's not go there. Men när det gäller det här specifikt så tycker jag väl egentligen det är ganska enkelt. Alltså, som du säger, det är godhjärtade människor, alla vill väl i det här egentligen. Ja. Men det kommer ifrån en lite gammal idé på hur vår IT-mognad ser ut. Det är klart att vi måste fortsätta tillhandahålla det där kittet för den som vill ha det och den som inte har något annat. Om vi tittar på lärarna i skolan till exempel, så tror jag nog att 9 av 10 lärare åtminstone är fullständigt ointresserade av egentligen av tekniken och vill bara ha det här kittet. Så. Mm. Men den där sista 1 av 10 har en helt annan idé och kan betyda jättemycket för hur vi tar det här vidare. Mm. Och då får vi inte tvinga in dem i den här ramen. Utan det är klart att vi ska se till att vi löser saker som har med myndighetsutövning att göra och där lagen ställer krav på oss och så vidare. Men igen, den här boxen som vi kan agera inom, den är avsevärt mycket större. Det finns ingenting i det som förbjuder den här läraren att använda de arbetsredskapen som han vill göra. Det finns inte ens någonting i läroplanen som förbjuder honom, utan tvärtom. Mm. Den pratar ju om en bred digital kompetens, va? Vilket förmodligen inte ligger i linje med att alla ska sitta och köra exakt samma pryl. Mm. Det tycker jag är lite fascinerande, just dataföreningen som vi pratade om tidigare. Vi har haft en liten debatt där kring cloud computing och sånt. Men de har ägnat det senaste året någonting att fundera över sin överlevnad på, alltså, eller vad ska man syssla med i framtiden. Mm. Vad är de viktigaste områdena? Och landar just i skolan. Mm. Alltså e-pedagogik som liksom den stora samhällsförändringen som behöver ske, som behöver hända. Ja, sen satt jag förvisso i en paneldebatt häromdagen och fick lov att
lyfta fram en enda sak som jag skulle göra om jag kunde bestämma över det offentliga Sverige. Mm. Och det var att jag skulle plocka bort alla E, tyckte jag. Ja, ja. Så låt oss sluta om E-pedagogik, E-förvaltning, E-demokrati, E... Alltså, ja. Den tiden är förbi, men nu är det integrerat. Vi pratar pedagogik istället. Mm. Men håller du med om den värderingen annars? Ja, ja. Alltså skolan. Området. Mm. Området, skolan, absolut nyckelfaktor. Ja. Men samtidigt, alltså, vi har, tror jag, Sveriges bästa utbildningsdirektör nere i Helsingborg, heter Ing-Marie Rundvall. Mm. Och när hon och jag sitter och pratar om det här så landar vi så småningom med att vi nog är rätt överens. Det är inte skolutveckling vi pratar om, utan det är samhällsutveckling. Mm. Alltså skolan som en integrerad del av samhällsutvecklingen. Vård och omsorg som en integrerad del av samhällsutvecklingen. Där vi behöver se hur de här bitarna hänger ihop. För det är först då vi börjar kunna göra riktigt intressanta saker när vi knyter ihop skolans resurser och behov med till exempel den åldrande befolkningens resurser och behov. Och så ser vi att det som är en resurs i ena änden är ett behov i andra änden och så jackar vi bara ihop det. Att se skolan mindre som ett hus och mer som bildning. Absolut. Mm. Och det är, det är också ett problem om man pratar skolans IT-miljö, så är det ju lite grann så vi har ju byggt ett jävla reservat egentligen där det är okej att vara väldigt o-IT och ändå göra sitt jobb. Vilket är helt bisarrt. Så jag skulle ju vilja att vi hade en sån här nationell vecka där vi förbjöd alla skolor i landet att använda penna, papper och böcker. Då hade vi liksom så varit tvungna att tänka om. Kan vi till en sån vecka, Hanna? Du var inne på det lite förut. Jag kommer från Västerås stad också. Jag är utmanad till SKL. Så för något år sedan så hade vi en större sittning och workshopdag med skola, folk och IT. Och så skulle vi diskutera hur man skulle samarbeta och komma framåt och tillsammans. Så en grej som jag tyckte var så slående, det var från skolan så efterfrågar man båda sakerna. Både det här strömlinjeformade, färdigpaketerade, som där IT liksom har hjälpt dem på vägen och de behöver bara jacka in och de ska inte behöva tänka IT eller E och bara jobba. Både det och sen den här totala friheten. Och då går det liksom kors i huvudet på gänget från IT och säger att ja, men den här, liksom, hur ska vi leverera båda sakerna samtidigt? Har ni liksom funderat vidare på det? Ja. Hur löser man det? Jag förstår faktiskt ärligt talat inte vad som är problemet. Alltså det är klart att vi kan att IT fortfarande kan leverera det här kittet till den som vill ha kittet. Men till den som inte vill ha kittet som består av mobiltelefon, PC och mailadress och stadens telefonnummer, utan som vill ha någonting annat och vill fortsätta jobba med sina. Varför skulle inte det fungera? Det är ju så internet fungerar. Alltså det finns ju inte, numera en gång i tiden så var det ju så här, den här tjänsten fungerar bara i den här browsern. Det är vi ju lyckligtvis på väg bort ifrån. Men där ute funkar det ju. Du får gärna förtydliga. Det är ju mer det att man gör en massa val. Alltså att man upphandlar på ett visst sätt. Och då brukar man ju jobba på det sättet att man beskriver vad är det verksamheten behöver. Och då beskriver man det och sen upphandlar man på det sättet. Och det gäller ju både tekniklösningarna och tjänsterna och så vidare. Och då hamnar man ju liksom i avtal som ofta är på det sättet att det är så här vi gör. Och då kan du inte också göra på ett annat sätt. Och hela organisationen bygger upp sig på det sättet att liksom du hämtar in information om vad vi gör på ett visst sätt. Och då kan du inte riktigt rigga det samtidigt och så ha några som gör på ett annat sätt. Men det där är inte sant. Alltså det är inte så vi jobbar. Ja, men det är därför jag frågar, hur kommer man då ur det i så fall? Alltså, för de vill uppenbarligen ha båda samtidigt. Ja, absolut. Ja. Och då måste de kunna få båda samtidigt, för det är ju då så behoven ser ut. Ja. Och då får vi upphandla för att lösa de behoven. Men att det i alla andra sammanhang i offentlig förvaltning skulle vara så att det på varje område bara fanns ett enda sätt att göra saker och ting på, det stämmer ju inte. Så varför ska det vara så på IT-området? Eller om man tar skolan som exempel då. Ja, varför... Ja, du kanske måste ha en miljö där elevernas finns, alltså eleverna uppgifterna finns om eleverna, där du har dina betyg och dina kontaktblad. Precis. Ja. Sådana grejer, då måste man ha en. Men det är ju, det är en väldigt liten del av... Precis, det systemet får ju inte lov att kräva att du bara kan använda den här datorn från den här leverantören för att komma åt detta systemet. För då är det ju det systemet som är fel upphandlat i så fall. Utan jag tror det viktiga är att man försöker tänka i att verksamheten är diversifierad och att 9/10 vill ha allting färdigpaketerat och klart och tänka så lite som möjligt på det. Den andra 10-delen vill göra någonting annat. Och då får vi ju bara se till att våra myndighetssystem, våra verksamhetssystem stödjer att du faktiskt loggar in ifrån en
iPad eller en ja, för det handlar inte bara om teknik, det handlar också om arbetssätt, alltså hur du gör. Du har en kultur i miljön som kanske också hänger samman med IT-systemet. Ja, men låt mig säga så här då. I Helsingborgs stad så har vi gjort så här att för skolorna så finns det då det här färdiga kittet där IT säger det här tar vi ansvar för. Det här fixar vi. Om du sen vill ha en dator ifrån en annan tillverkare eller en softplatta ifrån en annan tillverkare, så säger man att du kommer åt våra system, här i instruktionen, sköt dig själv. Och så får då den läraren ta eget ansvar för sin tekniska miljö. Men då har ni ju ändå, förberett för hur man gör det. För det är ju också ett problem ifall du gör det helt okontrollerat. Du måste ju ha en sätt att göra det. Ja. Absolut. Och det tror jag att den här sista tiondelen vi pratar om, de som är där och är intresserade av att själv driva utanför kittet, så att säga, de hanterar det. Nu tror jag vi måste sluta. Ja, vi kanske är hungriga. Vill ha lite mat snart. Eller är det lunch nu, eller är det ett pass till? Oh, nu lurar jag er. Spring ut på stan och köp en korv. Ja, tack så mycket. Tack ska ni ha. Tack. Trevlig kändis.